Nu ska vi till Davos och World Economic Forum. DI:s nyhetschef Anna Ekelund är på plats. Hej Anna, vad tar du med dig så här långt? Ja, alltså det har ju varit ett väldigt speciellt ekonomiskt forum här. För det första är det i maj, det brukar ju alltid vara i januari. Och det har inte varit heller sedan den veckan pandemin. Vi lärde oss att det fanns en pandemi. Den dagen faktiskt som Wuhan stängdes, då var vi här och kineserna åkte hem. Men sen dess har det inte varit något riktigt fysiskt, men nu är det nu. Och det är lite mindre folk måste man säga. Det är mycket höjder ändå förstås, men det är ändå betydligt mindre människor här. Men å andra sidan så finns det ju våldsamt mycket intressant att diskutera just nu. Det handlar givetvis väldigt mycket om Ukraina, kriget i Ukraina. Ukraina har en jättestor delegation här. Ryssarna är inte här, de är portade. Kineserna är inte här på grund av covid kan man väl säga. De har ju förstås reserestriktioner även om det finns några. Liksom, det finns vissa här men inte särskilt många. Men det handlar jättemycket om Ukraina och sen från vårt perspektiv, från Dagens Industris perspektiv så är det också väldigt intressant förstås. Alla pratar om det här med R-ordet. Recession, blir det recession? Och hur illa är inflationen? Och ja, det är liksom mycket sådana diskussioner, diskussioner om komponentbrist och supply chain och hela den här biten som vi skriver väldigt mycket om är också väldigt top of mind här kan man säga. Och finansminister Mikael Damberg är ju också på plats för första gången. Hur viktigt är det här för Sverige och vad för han med sig under de här dagarna? Men jag tror att de för honom har nu, för det första är det ju alltså som du sa första gången han är här, vilket ju är kul för honom, men liksom det är väldigt mycket, det handlar dels om stora saker som han är med om. Men så pratar jag tror att han pratar väldigt mycket NATO, även ifall inte det är hans portfölj när han är här. Och han har också precis varit på en presskonferens tillsammans med Bill Gates och John Kerry, amerikanen. Och det var också höga chefer för Google, Salesforce. Där, och det handlade om ett klimatinitiativ som Sverige har gått med i. Det finns ju väldigt många olika typer av initiativ och grupper här där inte kanske alla är rocket science och får jättestor effekt. Men vissa andra gör det. Sen är det ju mycket möten one-on-one. Så jag pratade precis till exempel med Åsa Tamsons på Ericsson, affärsområdeschef på Ericsson. Och hon sa att hon tyckte det var vansinnigt intressant. Alltså ur tech-perspektiv är det jättemycket intressanta personer här. De pratar förstås jättemycket om digitalisering och 5G och hur liksom, uppkopplade fabriker och ja, sådana här saker. Och hon tyckte att det var minst lika bra som det brukar vara ur hennes perspektiv. Så det är liksom lite olika. Men ja, för oss är det ju väldigt intressant med alla NATO-diskussioner. Stoltenberg var ju här till exempel och pratade ju då, fick ju då väldigt mycket frågor kring Sveriges och Finlands ansökan. Han var ju helt säker på att vi kommer komma med, att de kommer lösa de här problemen med Turkiet. Det är inte särskilt många, den turkiska delegationen är väldigt liten. Men jag har träffat några stycken, bland annat turkiska journalister som vi förstås är väldigt intresserade av. Hur vi ser på det som händer nu i NATO-ansökan. Och sen vet jag att George Soros också är i krokarna. George Soros hade igår kväll sin traditionsenliga middag med inbjudna. Och det är ett gäng journalister som har fått komma dit flera år. Och han är ju otroligt skarp och han vågar liksom säga saker som ingen annan säger. Han säger till exempel att det här ryska anfallet kan ha varit eller kan vara, bli liksom sprida sig och det kan bli ett tredje världskrig. Och det är inte så att civilisationen överlever den. Och sen kanske han lite grann mildrade det med att säga att han i alla fall med det menade han att det är så mycket annat som är superviktigt för mänskligheten som liksom hamnar i på efterkälken nu, till exempel arbetet med klimatomställningen och sådär. Så att ja, han var otroligt skarp och han är ju lite drygt 90 men väldigt alert måste man säga. Vi frågade honom faktiskt om vad han tror att svenskt och finns NATO-medlemskap kommer att få för effekter på stabiliteten i Europa. Och ja, han
han verkade ju inte särskilt orolig för att det kommer att liksom, ja, destabilisera det hela i alla fall. Det verkar som att han tyckte att det var helt bra om vi går med helt enkelt. Jättespännande. Stort tack Anna för att du var med. Vi fortsätter ju såklart att läsa din rapportering från Davos på sajt och i tidningen.